Lad os sige hjertelig velkommen til direktør Martin Pank fra Toyota i Göteborg. Tack så mycket. Väldigt roligt att stå på scen efter han DJ:n och varit där. Det är lätt att toppa det. Som sagt var, jag heter Martin Pank och jag kommer från arbeta på ett företag som heter Toyota Center Göteborg. I Göteborg då givetvis. Jag ska kort prata lite om vad Toyota är först och vad Toyota står för. Toyota är världens största biltillverkare. Tillverkar cirka 10 miljoner bilar per år. Har 326 000 anställda. Finns i alla länder, finns i stort sett fabriker i alla världsdelar. Det finns 65 fabriker i världen. Och Toyota är som varumärke 8:e starkaste i världen. Det som är starkaste varumärket i världen är ju Apple då. Närmaste bilmärke är BMW som ligger på en 11:e plats. Så det är lite kortfattat om Toyota då. Min arbetsplats då, vad vi är ett dotterbolag till Toyota Motor Europe. Vi har 2 stora verkstäder i Göteborg. Vi har 110 anställda. Vi arbetar med Toyota Way. Vad Toyota Way är, det finns 2 grundprinciper. Det är respekt för människor och Kaizen som står för ständig förbättring. Det är någonting Toyota jobbar med väldigt mycket då. Vi var första bilarna som var ISO 14001-certifierade 2001. Lite kortfattat om min arbetsplats. Nu ska jag prata om det jag kom hit för kanske då. Det är 6 timmars arbetsdag eller 30 timmars vecka. Och det är många som har frågat, går det och funkar det och så vidare. Det fungerar. Man får tänka lite utanför boxen ibland. Som Mikael var inne på här innan så har vi en liten bakgrund då varför vi börjar med detta. Vi hade långa väntetider för våra kunder. Vi hade 4-5 veckors väntetid för att komma in för att få en service. Det var ingen bra service vi gav till våra kunder. Vi hade missnöjda kunder då givetvis. De var inte nöjda. Och däremot så pressade vi vår personal att arbeta mer. Och med det gjorde vi fler fel. Så vi hade en dålig situation. Vad vi tittar då som alla andra företag, kompanier gör, det är att vi måste expandera, vi måste göra en större verkstad. Men vi kände, varför ska vi göra det? Det kanske finns något annat att göra. Så att vi tittade på det, det var klart att vi skulle bygga ut. Men vi såg lite hinder hela tiden. Vi såg att vi får produktionsstopp och vi får mer missnöjda kunder under den tiden vi skulle bygga ut. Så att det kändes inte riktigt bra att göra detta. Lite mer bakgrund hur en arbetsdag ser ut då. Klockan 7.00 börjar man då. Första bilen kanske inne 7:15 på morgonen. Sedan klockan 8:55 då måste man tvätta händerna för man vill vara ren till sin rast. Man vill ha rena händer då. Och rasten börjar 9, pausen 9:20 Sen är det något intressant i lunchrummet och det tar lite extra tid. Då kommer man igång 7:27 istället. Då går det några minuter. Sen klockan 11.00 kanske det är kaffe. Då blir det stopp lite igen. Sen klockan 11.55 då börjar man vaska händerna som det heter då. Igen. För man vill ju vara ren till sin rast. Och sen så har man ätit kanske någon tung pizza eller någonting så kommer man tillbaka lite senare också. Så 12.47 är man tillbaka igen då. 15.00 tittar man på klockan. Snart ska jag gå hem. Klockan 15.50 då börjar man tvätta händerna. För man ska ju vara ren när man ska åka hem. Så här ser en svensk arbetsdag ut. Jag vet inte hur det är i Danmark men... Det är väldigt mycket stopp, start och så vidare. Vi tittar också hur vi hade för avtal då, lite fakta. Det är ju så här att avtalen i Sverige ser ut så här att jobbar man lite på obekväm tid då har man några kronor extra. Det var inte så mycket pengar men det rör sig om på vardagar en 23 till
30 kronor ungefär. Och söndagar 65 kronor då. Så det är väldigt lite tillägg för att jobba obekväm tid. En arbetsvecka i Sverige ser ut så här då. Det är 38 timmar och 38 minuter. Man har en liten arbetstidsförkortning då. Men man jobbar 40 timmar. 1 timme och 22 minuter. Så arbetsveckan är 38 timmar och 38 minuter då. Vanliga arbetstider som vi hade, som jag sa innan här då, 7-16. Sen har man de här rasterna då, pauserna då. Det vad vi gjorde nu istället, det var att ändra om allt detta. Lösningen då till det här. Hur skulle vi göra för att använda lokaler och maskiner och allting bättre? Jo, vi räknade ut att en 6 timmars arbetsdag med bilbehållen lön, samma lön som 8 timmar skulle man få. Det som vi tog bort då, det är att man inte fick för den obekväma tiden. Och det är cirka 634 kronor för en månad då. Man jobbar 10 timmar mindre per vecka. Man har efter den 6:e arbetstimmen vanlig övertidsersättning. Precis som man hade jobbat en 8 timmars så får man på den 7:e arbetstimmen övertidsersättning på vanligt sätt. Idag så jobbar vi på det här viset. Vi jobbar mellan 6 till 12:30 går ena skiftet. Och det andra skiftet 11:55 till 18:00. Så går man tidigt, sent varannan vecka så. Det sena skiftet är lite kortare. Det är 27 timmar och 15 minuter. I gengäld jobbar man lördag och söndag var 8:e helg. Så sammantaget jobbar man 30 timmars vecka hela tiden. Det betyder att vi har öppet 12 timmar varje vardag och lördag, söndag 4 timmar. Så vi ökade våra öppettider från 8 till 12 timmar på vardagar och sen öppnar vi lördag, söndag också. Vi har fått en hel del massmedial uppmärksamhet. Råkar ju hamna här också så det var ju kul. Även vi har fått ett arbetsmiljöpris och vi har även fått som årets företagare i våran kommun då. Så att det här fick vi när vi började med detta 2003 och jag för mig det var. Om inte jag minns helt fel. Så det har varit en hel del. Idag är vi 36 styckna av våran personal som jobbar med 6 timmars arbetsdag. Och det är huvudsak de som är i produktionen. Som har tunga arbeten. Där vi har dyra maskiner, dyra investeringar. Det är plåtslagare och bilmekanik som jobbar 6 timmars arbetsdag då. Effektivitet, det är rätt mycket HR-folk och så här skulle jag tro. Så att det kan vara kul att se på effektiviteten. Vad gör vi på de här 6 timmarna? Det är så här att vi får ju mättal från alla verkstäder i Sverige, Toyota-verkstäder. Och jag brukar säga till mina kollegor att efter 6 timmar kan ni skicka hem era för de gör ingen nytta ändå. Effektiviteten för oss 2014, 45 248 timmar var vi där. Vi sålde 63 641 timmar. Det är en effektivitet på 1,40. Tittar man vad branschen har så har de en 8 timmars dag så säljer de 7,36 timmar. Det är hur de andra arbetar. På våran 6 timmars dag så säljer vi 8,4 timmar. Då tycker ni att ni tar betalt mycket och sådär va, men vi är effektiva. Så vi säljer för 1,04 timmar mer än vad en 8 timmars dag gör då. Så det är 14% bättre. Så att det här är ju någonting som vi är väldigt nöjda med givetvis. Och det är ganska enkelt. Vi arbetar när vi är på arbetet och sen har vi fritid. Så att, och vi är ganska effektiva när vi är där då givetvis. Hur gick det då? Självklart de första åren så fick vi en ökad försäljning givetvis. För vi anställde mer folk. Fick en ökad försäljning. Första året var 30%, andra året 25,50% då. Och även vinsten följde med där. Resultatet, det har blivit 25% första året, 25% andra året. Så att vi är ju väldigt nöjda med det som har skett då. Nu har det ju liksom stagnerat, men första piken blev ju väldigt brant. Så det har varit väldigt bra. Nackdelar, vad är det för bakdelar och nackdelar?
vi kan inte hitta några direkt, utan vi har tänkt lite utanför boxen och det har fungerat hos oss. Så att jag kan inte sätta några nackdelar direkt. Däremot fördelar, som vi var inne på, kortare väntetid för våra kunder. Det var ju ett mål. Längre öppettider, 12 timmar på vardagar, 4 timmar på lördag, söndag. Fler kunder. Det är lättare att komma till oss nu. Det finns en tillgänglighet. Man kan komma klockan 6 på morgonen, göra en service på bilen och sen börja kanske sitt arbete klockan 8-9. Och så även senare och även lördag, söndag. Personalen trivs bättre. Det är lätt att stå och säga så här att ja, de trivs bättre, men det kan man mäta på att man kanske har en ganska låg personalomsättning. De som arbetar hos oss, de har stannat länge, så att vi har en bra personaltrivsel. Låg personalomsättning då. Kortare restider då. I våran stad då är det ganska mycket trafik, men jag tyckte det var mycket trafik i Göteborg, men när jag kom hit så har det varit värre. Jag tror det tog en halvtimme att komma hit igår med taxi. Det var helt otroligt. Men det klassiska är ju att alla börjar 7-9 och alla åker hem 4-6. Men de som reser med de här arbetstiderna, de börjar ju klockan 6. De slutar klockan 12:30 och de slutar klockan 6. Så det finns knappt någon trafik då på de tiderna, så att det är väldigt bra. Så då förkortar man också restiderna för personalen, vilket också är bra. Så man kan säga så här, istället för att vara borta från arbetet med en 8-timmarsdag, 11,5 timmar med rast, så är man borta kanske 7,5 timmar med en 6-timmarsdag. Bättre effektivitet, det har jag visat. Det är riktiga siffror, så det är ingenting jag har hittat på. Bättre utnyttjande av maskiner och lokaler. På varje arbetsplats så är det 2 stycken. På ena platsen har vi 18 stycken mekaniker, men vi har bara 10 platser. Så att vi får inte plats när vi är där samtidigt. Vi byggde en ny anläggning i Bäckebo på andra sidan stan. Den byggde vi bara för 6 timmar. Vi behövde inte bygga en jättestor verkstad, utan vi byggde en mindre verkstad för att vi skulle köra 2-skift då. Friskare personal, sundare personal står det här. Jag kan snart danska, tror jag. Lättare att få rekrytera personal också. Och som sagt, vi har inte gjort några investeringar. Vi byggde aldrig ut. Vi har inte investerat i mer lyftar, maskiner och så vidare. Och med det massa konkurrensfördelar har vi fått. Så för våran del har det bara varit win-win. Och man jobbar inte med någonting i 12 år utan att det fungerar. Så att vi har ju hållit på med detta nu. Vi går in på 13:e året, så att det har fungerat väldigt, väldigt bra. Ja, tack för mig. Tusind tak. Martin Bank.